Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen och det här är Crusader Kings 3. Intresserad av spelet? Ja, då finns en länk i beskrivningen. Kolla in den jättegärna. Tycker du om Crusader Kings så har jag sett mig till exempel på mina lives. Tumma upp klippet redan nu så tutar vi igång. Idag ska jag spela Petty King Æthelred Æthelwulfsson av Wessex. Ja, det är en liten stat här nere på brittiska öarna. Vad ska vi göra då? Jo, vi ska skapa en familj som är jättelång. Jag försökte göra det här lite på stream. Det tar väldigt lång tid så att jag kanske kommer att spela in här om 4 timmar. Vi får se hur det går. Kanske blir en serie eller så blir det ett avsnitt. Vi får se! I alla fall, vi ska avla människor. Så att vi sätter igång här med Æthelred. Och vi är ju kristna nu så vi kan inte ta så många fruar och så. Vikingarna är ganska enkla. För då kan du ta till dig konkubiner. Konkubinerna är liksom älskarinnor till kungen. Och ja, helt enkelt. Så att, hur ser det ut här? Vi har inga barn. Just nu så är det vår bror, Earl Alfred, som kommer ärva oss. Så det vi måste göra först egentligen, kan vi skilja oss? Det kan vi inte. Men om vi fjäskar lite för påven. Kanske vi kan styra lite. Det var 20%. Och vi blyg dessutom, så det var ingen bra. Ja, vi tutar igång här så får vi se hur det här går. Det liksom kommer bli lite hoppigt och klippigt och så vidare. Men det är för att det här kommer ta ett sån tid. Det vi börjar med, det är egentligen diplomati och familjefokus. Så vi får upp vår fertilitet. Det är så att vi kan få mer barn. Sen ska vi då också, vi har för många domäner. Kan vi ge bort någon domän till någon nisse? Där dog vår bror i en strid med vikingarna. För vikingarna håller på att invadera England just nu. Och hans huvud blev avslitet. Det är sånt som händer. Så då behöver vi lite nya såna här. Fan, det börjar inte bra det här alltså. Det som händer är ju då att vikingarna kommer härifrån. Rich och även The Isles här. Och börjar gå in i England. Så att, det jag försöker göra nu är egentligen trötta ut dem. Bli av med dem. Så att vi slipper stök i England ett tag. Vi får se hur det går. Wessex och Mercia brukar klara sig. Utan det är oftast Northumbria här. Som drivs av King Ayla. King Ayla dödade då en kille som heter Ragnar Lothbrok. Så hans söner här ute efter honom. Det var första striden klar då mot vikingarna. Och så är det en till och nu är det då som förlåter invasion of Northumberland och då är vi här. Så att, det är där vi ska försvara just nu. Dessutom så har jag fått lite pengar så ska vi bygga lite arméer. För de arméer man har, det är typ bunder. Så att man kollar man här, då har man Levis. Och det är typ så här, du där, kom hit och slåss. Och sen har vi en professionell armé som vi också bygger upp då som är lite mer vältränade. Gött där, nu är då vår fru gravida, men det är inte den här frun vi vill ha, så att det vi ska göra är att vi ska försöka skilja oss så snabbt det bara går. Och det får vi göra, nu ska vi se vad kostar det oss. Hon blir sur, och vi spenderar lite av vår Guds tro, men det går bra. Så att fort hon är gravid så sticker vi, ha det gött, hej! Så, nu måste vi leta efter en ny fru då. Och det vi ska leta efter då, det är någon som har ett trait som är antingen stor växt eller liknande. Här hade vi en som var lite större växt så att säga. Men hon hade en könssjukdom så den skiter vi. Vartrun här. Hon har hail. Se om det är någon som är större. Det finns en som heter Amazonian, då de är riktigt stora. Och egentligen skulle man vilja ha alla tre samtidigt. Här, robust. Du är min kandidat just nu. Krämhild. Här, Amazonien, Elisabeth. Välkommen in i familjen. Nu glömde jag kolla om de skulle få barn. Okay. Så. Samtidigt så håller vikingarna... Okej, nu ska vi se. Bla bla bla. Antingen 75 guld eller det här. Behöver guld för arméerna. Sorry.
Ja, men de har så jädra många soldater där. Det är liksom 5-6 tusen soldater. Och vi har inte så många. Så att det jag försöker göra nu är att åka till Sverige här, ta över deras huvudstad så att de kanske backar lite. Vi behöver den här och allt, hela det här landet för att vinna kriget. Jag tror vi vinner det för att det är typ omöjligt. Men vi ska nog ändå kunna ena England till slut. Kollar man här då på själva kriget, då är det liksom vikingarna har 8000 man, vi har 1800 man, varav 900 av dem är mina och de är här i Sverige och härjar lite. Se om vi lyckas få tag på det så får vi lite pengar i alla fall. Och där! Elisabeth är gravid. Gött mos! Och med bara 30 dagar kvar, ja, då blev vi, fick vi stryk helt enkelt. Där kommer vårt första barn då, Wulfgrith. Det här är lilla Osbur, en liten dotter. Hon får heta Bastarda. Eftersom vi inte är gifta och så vidare. Men när vi får nästa barn så kommer den bli, vad heter det, vår arvsvinge som det heter. Så att det vi skulle göra nu egentligen, ta över Cornwall. Bredda ut oss lite här. Men först behöver vi pengar så vi kan göra lite earldoms, dela ut titlar och så vidare. Och så får vi en till dotter. Det var inte riktigt det vi ville ha. För vi behöver en son, va? Hon får heta... fick hon också jättetraitet? Det är det viktiga. Nej, det fick hon inte heller. Så den här är värdelös för familjebildningspunkt. Hon får heta Löken. Löken Äteldotter. Nice. Nu har vi lille Edbald här. Alltså, han får inte heller den traiten. Alltså, det är större chans att båda föräldrarna har den förstås. Men, han förhoppningsvis hänger genen kvar. Han får väl heta... det får han inte heta. Han får heta Lille Karl, heter han. En liten olycka med Svettis. Hon var ju sjuk då, så att... läkaren råkade operera bort ett öga på henne. Så vi får se om hon klarar sig. Hon är bara 0 år och har inga öga. Ja. Ser inte bra ut. En ny son, Æthelwulf. Och du är stor! Äntligen! Så får vi då... Gigantuan heter han. Då ska vi försöka få han till vår arv då. För att han är Herkulien. Hur gör vi det? Jo, vi har lille Karl här. Du måste tappa ditt arv. Hur gör vi detta? Så, nu är Gigantuan vår arvsvinge istället. Så kan det vara. Nej, lille Svettis har dött. Ja, du hade inte där vi var ute efter ändå. Så jävla evil. Men då får vi stress och min kung håller på att bryta ihop. Ja, nu har det gått en timme ungefär. Vad har hänt då egentligen? Som vi ser här, England är delat mellan 4 lite större. Ja, det är Skottland där då. Men, ja. Och sen lite små duttar. Danskarna är här och bråkar. Vi har västfrankerna som har expanderat en del. Och sen så har vi Lothringia och Bavarien här. Mycket stort. Bulgarien stort. Vi kollar på fokus på Europa. Finland. Uppland. Och Själland har spridit ut sig också. Och i övrigt då, hur ser familjen ut? Vi har ju då Gigankoan, 2 år gammal. Stackars lilla Svetti som är död. Vi har lille Karl. Vi har Löken och så Bastarda som är 13 år, så hon ska snart giftas bort. Man gifter bort dem när de är 16. Vi är uppe i 2000 soldater. Så att när jag har råd ska jag attackera de här som förstås har mer. Men en vacker dag ska vi ta dem. För att jag har ett claim på dem och säger att det här ska jag äga. Assholes. vi fortsätter. En liten dotter här. Osbur. Ah, nice. Hon är lite större då, så att säga, och längre. Så hon får heta... Långlisa. Så, Bastarda är nu 16 år, så då kan vi gifta iväg henne med Count Germano Vancona. Och han hade ju den här, så då får vi in det i familjen, så att säga. Även om hon kommer då bli en Germano Diacona. En italienare kanske, I don't know. Västfrankia, okej. Okay. Herregud, hej då. Och där är Löken 16 år, så då ska vi gifta bort henne. Med Robert Capet. Tänkte också någonting jag har glömt som jag alltid brukar göra i det här, det är att vi måste döpa om de här.
familjen då ska ju byta namn. Tänkte jag. Inte huset Wessex. Vi är huset Gigantus. Vårt motto är go big or go home. Och vi är då The Giant Dynasty. Lille Karl, grattis på födelsedagen. Du fyller 16 år idag. Så då ska vi gifta bort dig. Då ska vi se om vi kan hitta någon lämplig till dig. Kness här. Får bli fruga till Lille Karl. Eller LC som vi kallar honom på slottet. Ja, nu kan vi äntligen deklarera krig mot de här nissarna. Så att vi gör det. Puff. Får hoppas det här går vettigt nu, för jag behöver lite land, tänker jag, för att få upp pengarna medan vi avlar barn. Så 2700 soldater är vi uppe i. Bara marscherar vi här mot Exeter. De har ju lite udda namn i Storbritannien, alltså typ Hampshire var dumt kanske. Lincolnshire. Det står Lincolnshire, eller var det, skitsamma vad det står. Salisbury och Salisbury. Ja, anyway, det är inte därför vi är här, utan vi ska kriga. Vi behöver hjälp av lite allierade. Se om vi har någon... Hur mycket folk har du? 800? 300? Eller? 200, okej. Okay. Varsågod. 800 soldater som får täcka upp lite. För att de här nissarna har massa allierade som stökar runt. Kommer de en jättearmé här mot min södra kust. Hoppas att vi kan ta det här. 2-7 mot 2-7. Vi kanske kan ta dem då. Vi hoppas det. Det är 3500 man mot deras 2-6. Där tog vi den. Där har vi tagit nästan hälften. Så vi tar Cornwall också. Sen går vi på dem. Lossesittan. Vi hinner till och med ta den här, tror jag, innan de hinner ta våran stad. I hope. Nej, det gjorde de inte. Nej, de satte mig i fängelse. Vilka as. Då är det bara att gå hit och försöka rädda upp det sista. Vi håller på att förlora kriget för vi hamnade i finkan. Eller kommer vi förlora kriget för att vi hamnade i finkan? Prioriterar jag fel där? Okej, misslyckat krig. Det är ingen krigarkung direkt. Nu ligger vi i skuld. Fan, nej. Och då fick vi släppa claimet vi har här. Fan! Ölgiganten här, han är 14 år. Så om 2 år ska han gifta sig. Och då måste vi hitta någon som... kan förstärka det här med... typ robust. Perfekt, Beatrix! Ni ska gifta er i framtiden. Varsågod. Progress! Det har bara tagit 2 timmar. Nu är Gigantuan äntligen tillräckligt gammal för att gifta sig. Så att jag hoppas att det blir lite kids här. För han ska bli nästa kung och nästa del i den här historien om detta jättefolk. Vi ska kolla också Gigantuan här. Vad är han för personlighet? Han är då... han tycker saker om saker är lagom. Han är lite arrogant och han tycker att han är bäst, typ. Och sen så är han deceitful, så han ljuger och sviker ganska många så. Men han är en riktigt tuff soldat redan vid 16 års gammal och han är duktig på raida och sen då en herkulian då. Han är för övrigt bisexuell och då gift då med Beatrix här som är compassionate, cynisk och gregarious. Och hon är social, typ. Och hon är väldigt intellektuell. Så förhoppningsvis blir det lite schyssta ungar på det här. När de väl sätter igång. Prioriteten för King Ethelred nu i alla fall, det är att fixa ordning ekonomin. Den ligger ju väldigt illa på grund av alla krig och de dyra soldater vi har. Så att vi får hoppas att det kan vara lite fred nu ett par år. Och det är snart 900 efter Kristus.
Äntligen så får vi in lite skatter där. Så att nu är bara minus 7 guld. Så snart är vi på plus igen. Det gäller att vårda kungariket nu tills vår Lord Gargantuan tar över. Och han tänkte jag faktiskt fokusera på en krigisk bana. För han har ju då någonting som heter prowess. Som gör att han är en riktigt bra krigare. Så att det är så han kommer driva riket vidare sen. Vi behöver ju pengar och så vi kan få in folk så vi kan omsätta aveln. Och Gargantuan, han har fått en son nu som också ärvde det här, och det är Robust fick han. Och heter Wiglaf Gargantuan. Gargantus. Trevlig kille. I hope. Så att det är vår framtid vi har här. Och varje gång det blir lite lugnt, då ska mina jädra, den här nissen från Mercia. Han är ute och krigar hela tiden, så då tappar jag pengar. Jag kan inte säga nej, för då blir han sur och vi vill ha han glad. Så att vi får upp med arméerna. Låta det kosta pengar och se om vi kan hitta någon jädra nisse som vi tar till fånga. För nu ska vi till Norge. Ja, den staden var ju redan... Okej, vad har de mer då? Västland. Där. Så, varsågod. Och ut i Irland och krigar lite. Ja, det är stora arméer där då. Jag tror det är ännu mer, eller? Det är så svårt att se. Hostile, yes. Kanske inte så bra att åka dit just nu då. Håten. Vart är du? Ja, nu åker vi rätt in i några... Ah, fuck, jag hann inte... Hus i helvete, borde vi heta istället. Vi åkte rätt in i dem. Långlisa får en grej. Ja, whatever. Fan, vad illa det går. Jag får tacka jag ens det här kriget. Det är bara korkat. Idiot. Jag har ju kört där nästan 80 timmar nu, det här spelet i helhet. Och det verkar liksom... så att vikingarna är hittills verkligen superlättast. Ja, vi sviker de här i kriget här för att min war contribution är 100%. Det betyder att det är jag som har kämpat medan den här tratten har inte gjort något vettigt. Men nu har vi hållit på i snart 3 timmar. Vi klagade lite på vår kära Gargantuan här. Så att vi sa att du måste skärpa dig. Så han blir ärlig istället. Och det är ju bra. Tänker jag. Man ska vara ärlig. Vår dotter Långlisa. Ja, hon kan giftas bort nu. Och vi ska se om vi kan gifta henne med någon som är så här lång. Och ändå hon får vara kvar i familjen. Här hade vi några. Hail då. Hon får giftas med 58-åriga Herold von Landsberg. Som har lite problem med vad heter det? Hosta. Som kan hänga med. Men vi får de där generna och det är det vi vill satsa på. Sen ska vi låsa upp framtiden, en grej som finns under Renown. Då finns det en grej som heter Blood, Noble Veins. Det finns också en som är riktigt sjuk där ska vi se. Det ska finnas en i alla fall där det är okej att ha inom familjen. Och då blir det inte lika mycket fel på barnen. Och vi verkar inte få några mer barn här med Queen Elizabeth. Vi är 61 år gammal. Kan vi skilja oss? Nej, det får vi inte. För att vi behöver bli polare med påven i så fall. Och då har vi inte pengar till. Åh! Folket kommer här och ger oss pengar. Tack så mycket. En liten bit på vägen. Löken här då. Hon har skaffat 2 barn. Valeran och Robert. Men hon är galen nu.
Och han verkar ha tappat sitt, sitt land där. Så att hon är beredd att sticka. Och det är väl helt okej. För ingen av dem fick ändå de generna vi ville ha. Det är så jävla hemskt. Självklart då, bara för att få lite extra problem här, så blir vi invaderade av vikingar som försöker sno vårt guld. Och det är guld vi inte har. Så att det är bara att hjälpa till här och slafsa lite. Vi fick 26 guld av där de snodde. Nej, lille Karl är död. Han tappade armen bland annat. Han blev dödad av en vikingar. Men, han har väl fått barn och så, eller? Lille Karl mår jättedåligt. Slain in battle by Fedo. Och då har vi... Ska vi se. Där har vi till exempel Herthwis lille Karl Dothor. Som fick den traiten. I övrigt så verkar det vara sådär, va? Lille Karlsson. Ja, ja, så kan det vara. Herregud. Nu fick vi stress och så kommer vi bli tokiga igen snart. Jag tappar han armen, hej då. Vi fick 58 guld. Vi ligger plus. God damn it. Chase them. Nu är det dags för korståg, då påven Viktor här säger att du, det börjar bli dags att sprida kristendomen väldigt, väldigt mycket. Så att, mycket kan hända nu. Det som också jag såg nu var att Gargantorna var ledare för det här och kan dö. Men vi bytte ut det mot istället mot kungen här som får vara ledare för den här armén. För dör han så dör han. Där dog vi! Den blyge lille kungen, vad hände då? Jo, lilla kung Ethelred av Wessex har dött, 63 år gammal. Han dog från sina sår. En gammal man, han levde länge och ett meningsfullt liv. King Gigantuan kommer på tronen och han är lugn och temperate man. Och his passive nature may be his undoing. Vi får se. Vi körde 6 krig. Vi blev patriark. Vi behöll tron. Folk kände igen oss typ. Och oj. Vi hade kontroll på kulturen. Det visste inte jag. Och här då så blir han cultural head. Unestablished. Beautiful. Och krigat i ett krig. Och det blir väl ändå lägligt då ställe att avsluta på. Wiglaf. Har vi fixade inte förut till dig, nej. Är det någonting ni vill se mer av, så tumma jättegärna upp där och lämna en kommentar. Svetlana, Amazonian, varsågod. Nu ska vi se, du är 5, då har du 11 år kvar. Och du var 31, det blir inte så mycket barn där tror jag faktiskt. Vi får hitta någon annan till dig. Om vi kollar på ålder. Robusta Donkasla från Bulgarien. Ni ska gifta er en vacker dag. Och han ska då bli krigarkung med chivalry focus. Så han är perkar faktiskt. Så att han har ju en son, så vi kanske skickar ut han i krig att han får kommanda arméer sen. Nu har vi i alla fall lite pengar och grejer, så att nu kan du börja rulla på, I hope. Snart är det dags att ta den där jävla Cornwall. Tänker jag mig. Kära tittare, tack så mycket för att du har tittat. Lämna gärna en kommentar och tryck gärna tummen upp. Och glöm inte att prenumerera om du inte redan gör det. Det här har tagit typ 4 timmar att spela in. Men jag har kul och hoppas ni har haft kul på denna resa. Hur vill ni också att jag lägger upp det? För nu klipper jag ganska hårt i det här. Och försöker berätta en historia. Vi får se hur det går. Tack så mycket för att ni har tittat och hej då!